Dai, non mi venga, è Grimstad Folva, è Grimstad per Sofia. Sida vid sida, bang in ball som det heter. Sofia är lite snabbare, Alva är lite snabbare. Sofia utmanar Alva, Alva släpper lite. Alva trycker Sofia åt sidan, Sofia svarar upp. Det är nog hela vägen till mål här. Sofia är hemma bara, ser ut att vara i toppform. Alva borta bara, ser ut att vara i toppform. Det är hård körning, Alva får mer fart, kan komma i kapp. Sofia glömde att stänga in den. Det gör hon bara en gång. Och så är Drag Race i mål. Det är mjölksida, Drag Race. Oh, jag tror inte att han orkade det där. Men det var fin show hela vägen dit. Tack så mycket. Dorotea,